Du ska presentera dig. Ska jag? Ja. Okej. Hejsan! Jag heter Hanna. Och jag är en tjej. Som gillar dig! Och vet du vad jag helst vill ha? Nej, vadå? En kompis till. Vill du ha en till kompis? Ja. Men jag har ju faktiskt en Anka också. Har du? Får jag prata med den? Ja, det kan du göra senare. Ja, jag tycker om dig. Tack så mycket. Hej då! Hej då!